Jag pressar mina elever ganska mycket och säger ofta, vi är samhället tillsammans. Du kan inte undslippa ansvar för att vi är samhället tillsammans. Det är inte någon annan, det är inte de som bestämmer, det är vi tillsammans som bestämmer. Och då säger de, men fan jag är ju bara 14 år, jag får inte rösta i något val, jag kan inte vara med och bestämma. Nej, det är sant. Som 14-åring får man inte rösta i valen och på så sätt kan man inte påverka samhället. Men det hindrar inte att man ändå har ansvar för massa saker. Vi har gemensamt ansvar för alla våra resurser. Vi har gemensamt ansvar för all den natur som vi har runt omkring oss i staden. Och alla andra saker och ting som vi äger gemensamt. Bussar, badhus, fotbollsplaner och så vidare. Så vidare. Skräpar du ner? Vandaliserar du? Förstör du? Eller ännu värre, är du en sån idiot som kastar sten på brandkår eller polis? Ja, då, då tar du inte ansvar för det gemensamma samhället. Då, då är du tvärtom ett problem. Säger du ifrån när folk runt omkring dig sprider sexism eller rasism? Står du upp för våra gemensamma värderingar? Är du beredd att säga till dina föräldrar när de sitter framför Rapport och klagar? Åh, nu har de bestämt det här igen, eller nu är politikerna... Är du beredd att påminna dem att, ja, fast farsan, det funkar inte riktigt så. Det är vi som är samhället tillsammans. Vi bestämmer de lagar och regler som ska gälla. Det är vi som är samhället tillsammans. Gillar du inte politiken så får du kanske engagera dig själv. Så att, nej, även om du är 14 år gammal och inte kan rösta, så kan du nog faktiskt inte komma undan ansvaret för att vi är samhället ihop. Du måste göra din bit. För det är det här landet som du ska leva i framöver.